Hej, vi ska titta på utifrån psykiska funktionshinderboken så har Anna Widell sammanställt det här pappret om kognitiva funktionsnedsättningar, alltså det som inte fungerar i tanken. I den här boken så säger man att psykiska funktionshinder är att vara psykiskt funktionshindrad betyder att man har lika svårt att klara av vardagliga sysslor som en synskadad har svårt att läsa bok och en hörselskadad har svårt att höra en symfoni. Så att vi får då hjälpa till. Här står det hur vi ska hjälpa till. Här är strukturen med de olika kognitiva störningarna. Alltså, vad är det för någonting i tanken som gör att det här inte funkar? Här har ni som sagt titeln på boken. Jag tänkte att jag ska börja med de exekutiva funktionerna, där ni också kommer att få en länk på en bra beskrivning som en person gör om just de här exekutiva funktionerna. Exekutiv kanske betyder dirigent. Det kanske är så att det här är de övergripande sakerna i hjärnan som behöver samordna. Så. Och då handlar det om att det blir problem med att ta initiativ, att planera och organisera. Tiden är svår. Man har svårt att uppfatta hur lång tid saker tar. Och man har också svårt att förstå konsekvenser. Om jag gör så här så blir det på det här viset. Orsak och verkan. Man har svårt att få struktur i vardagen. Man vet inte vilken ordning man ska göra saker. Då man inte heller vet hur lång tid de tar. Det som annars vi gör automatiskt. Som att borsta tänderna eller prata och gå. Så här. Tugga tuggummi och gå brukar man skoja om och säga. Men det kan gälla de här personerna. Så är det. Att det kan vara svårt att automatiskt göra någonting. Att kunna motivera sig själv. Att påminna sig själv om varför man gör saker och ting. Att kunna skjuta upp sin tillfredsställelse. Att kunna vänta på en belöning. Att kunna värdera sina handlingar. Jämföra dem med andra. Fundera över vilket är viktigast att jag gör just nu. Och vilket kan vänta. Att kunna fokusera och rikta sin uppmärksamhet och att kunna fördela uppmärksamheten när så behövs. Och här har vi då alla bra, de ska vi jobba mer med. Här var de exekutiva funktionerna och här är störningarna när det gäller minnet. Korttidsminnet, svårt att komma ihåg saker, svårt att komma ihåg telefonnummer pratar man om till exempel. Men det är också det här att kunna följa en tråd och fortsätta med det man håller på med. Att kunna använda kunskap i ett område. Att kunna generalisera den eller att plocka fram den från ett område. Och att kunna använda den är svårt. Och det tar längre tid att lära sig nya saker. Därför att man har en korttidsminne och det är svårt att komma in i själva hjärnan. Man brukar prata om att det är trångt i hallen, säger man, när man ska in till det som är, vad heter det, det minnet som där man kan spara saker och ting. På andra sidan är det de här tre delarna. Central coherence hänger ihop med KASAM. På engelska så heter det sense of coherence, känsla av sammanhang. Att kunna hitta de här meningsfulla sammanhangen, att se varför gör man saker och ting. Att kunna hitta motivation och mening, hänger väl ihop där kanske. Men också sådana här saker som påverkar det sociala, att man har svårt att, en del personer har svårt att känna igen ansikten. Och man har också svårt att tolka ansiktsuttryck. Man behöver träna mer på att tolka ansiktsuttryck och kroppsspråk. Det är inte automatiserat som det kan vara för många andra som inte är funktionsnedsatt när det gäller kognitivt.
Det abstrakta tänkandet handlar om att det är svårt det som inte är konkret. Det som man kan ta på, det som man har gjort, det fungerar bra. Men att föreställa sig hur det skulle kunna vara eller att kunna dra slutsatser och se helheter, det är svårt. Man fastnar i detaljer väldigt ofta. Man är duktig på att se detaljer. Men när man då ska dra någon slutsats utav det här, så då blir det svårt. Till det här så hör också att man är väldigt stresskänslig och att man har en annan uppfattning om sin kropp. Men stresskänsligheten är nog kanske den besvärligaste. Och det är både det att den triggar igång fort, men också det att det är så svårt att få den tillbaks till det normala spänningstillståndet. Att habituera, habit, alltså att när det blir som vanligt. Man har också svårt att tyda vad den egna kroppen signalerar. Så när den är stressad så speedar man på där, så det blir onda cirklar. Man är överkänslig för sinnesintryck. Man har svårt att sålla. Man är känslig för ljud. Man kan inte stänga ute ljud. Man kan inte stänga ute ljus. Man kan inte stänga ute känsel, så att säga. Stickiga kläder kanske står man inte ut med. Och sen så har man också skrivit hit sömnrytmstörningarna. Och det är alltså den här inre klockan som blir störd på något sätt. Väldigt tydligt vid bipolär sjukdom, men även vid andra psykiska funktionsnedsättningar. Den sista delen som man har tagit med här är Theory of Mind. Och det är det här att föreställa sig, att sätta sig in i andra situation. Att kunna förstå vad andra tänker och vad andra känner. Det är något som barn lär sig i förskoleåldern oftast. Och det kan ju alltså vara så att alla de här funktionsnedsättningarna som finns, det kan ju vara så att innan man blev psykiskt sjuk, så kanske man hade allt det här. Men det kan också ha varit så att ifall man har haft de här personlighetsdragen som ligger åt autistiska hållet, så kan man ha haft problem med det här också tidigare. Men det blir ännu värre när man också får en påspädning på grund av psykoser. Så, de kognitiva funktionsnedsättningarna, hur tanken är störd, är en av de saker som våra brukare och patienter med psykisk ohälsa, som har varit psykiskt sjuka, som de sörjer mest ifall de har en funktionsnedsättning där. Man kanske står ut med sina hallucinationer och man kanske står ut med sina vanföreställningar också, därför att man har lärt sig leva med dem. Men det här påverkar hela livet. Framförallt när dirigenten inte funkar. Det blir svårt att, då behöver man ha starkt stöd. Så då har vi här små tips hur vi hjälper.